Just det. Okej. Jag heter Mats Ola alltså, och jag är medlem i Naturskyddsföreningen på Tjörn. Och det har jag varit sedan jag flyttade dit 1985. Jag jobbade på föreningens rikskansli som trafikhandläggare en kort period. Jag har jobbat med miljökurser sedan slutet av 80-talet till 1990 ungefär. Sen har jag jobbat i 10 år som, ja, då jobbade jag mest med naturvård. Men de senaste 20 åren har jag jobbat nästan bara med trafik. Jag har jobbat mycket i Göteborgs stad. Åt staden när man jobbar med fordon och bränslen och drivmedel och sådär. Nu jobbar jag sedan 5 år på ett miljöinstitut som heter IVL, Svenska Miljöinstitutet. Och jag kan berätta efteråt varför det heter IVL och uttalas Svenska Miljöinstitutet. Sen om ni vill. Det är väldigt banalt. Man hette IVL innan man bytte namn, för IVL är ett jättekonstigt namn. Och så ville man inte slänga bort den förkortningen eftersom den är så otroligt säljande, eller hur? Och där jobbar jag med fordon och trafik och åtgärder, både nationellt och lite mer på lokal nivå. Och det jag har tänkt att ni skulle ha nytta av här idag, det är egentligen de här tre grejerna, va? Vad är egentligen bra miljöval för bilar och bränsle? Både för att jag vet att det är ett stort engagemang kring det, och för att om man jobbar lokalt så dyker ibland upp att man blir ifrågasatt för att man satsar på fel saker. Är det verkligen så bra med biogas? Och nu kommer ju el och sådär. Så det tänker jag att vi ska prata en del om. Och dessutom så tänker jag så här. På miljökurser så brukar man höra en jäkla massa fakta om att det håller på att gå åt skogen, eller hur? Och det gör det ju, men inte bara. Och när det gäller trafik, åtminstone bränslen och bilar lite sånt, så finns det flera stories som är rätt positiva. Men ibland undrar man ju om det verkligen är sant, liksom. Så jag tänkte visa er bara några enkla grejer som talar om att det är faktiskt på väg att ställa om. Det är riktigt ordentligt till det bättre, men inte i alla avseenden förstås. Och sen tänkte jag också fundera lite över hur ni kan jobba med, vad man som föreningsaktiv ska försöka stötta kommunen att jobba med. Man måste ju sortera bort när man jobbar i det. Man kan inte hålla på med allt, liksom. Då ska man göra det som jag uppfattar är viktigt, det är mina åsikter. Och så ska vi diskutera lite sinsemellan längs vägen här också. Vi tänkte att det ska ta ungefär en timme. Och jag får se om jag lyckas med det. Ja, just det. Nu är det lite långt ner där då. Men det här visar, det är bilarnas försäljning i Sverige. Alltså alla nyreggade bilar. Från 6 år tillbaka. Och allt är blå. Det är diesel och bensin. För 6 år sedan så fanns det inte något annat än diesel och bensin. Nästan. Den lilla gröna linjen längst ner här, det är etanol och biogas samlat. 10 år tidigare var det en massa etanolbilar, men de försvann helt och hållet. Och sen har etanol och biogas legat här och dallrat med någon procent av nyförsäljningen hela tiden. Det som har hänt, de andra färgerna, det är att det här som är el har ökat. Så att senaste månaden så var det flera 20% av alla nyreggade bilar går bara att köra på el. Och så är det något som heter laddhybrid, alltså ett litet batteri, 5 mil kanske, på el. Och så vanlig bensinmotor, det går att köra diesel också, nästan alla är bensindrivna i Sverige. Så det är en vanlig familjebil liksom, men vanliga resorna till jobbet och affären och sådär, går de på el. Och det är bara 55% av bilarna som är bensin- och dieselladdade. Och det här är en helt enorm förändring. Det är faktiskt en otroligt stor förändring. Jag ska återkomma till varför det är så här. Men jag tänkte att ni skulle pigna till här lite genom att ni får en diskussionsuppgift. Och ta nu den typ 2-2. Bara ett par minuter. Jag ska säga vad det står här. Och sen kan vi inte gå igenom vad alla har kommit fram till här. Men vi gör ett litet nedslag. Och sen är det jag som är facit då. Det är fördelen med föreläsaren. Så den första frågan som står det här. Diesel eller bensin. Då pratar ni 2-2. Om du väljer en bil från miljö- och energisynpunkt, och då är inte så där jäkla noga med procent och siffror och utsläpp, utan liksom, om ni bara klumpar ihop det miljömässigt, vi gör en helhetsbedömning. Vi har 2 minuter på oss, för nu står ni i bilhallen och ni måste välja, va? Ett jäkla bra pris i 2 minuter till. Men då måste ni välja diesel eller bensin, det är det första målet. Och sen så, liksom när ni har bestämt er för det efter 2 minuter, då står ni i bilhallen igen, men då väljer ni etanol, biogas eller el. Och den tredje frågan, väljer ni laddhybrid, en sån där som har en kort sträcka på el, eller väljer ni en fullelektrisk bil som bara går att köra på el? Det är ett svårt val. Miljö, fattar ni?
bara fråga. Om du skriver biogas, menar du fossilgas eller biogas? Om jag säger biogas så menar jag biogas. Jag menar inte naturgas. De bilarna går att köra på naturgas eller biogas och de känner ingen skillnad. Men nu menar jag att man tankar till exempel i Dalsland och då kan man inte på naturgas i någon större utsträckning. Okej. Snacka med väggarna eller... Jag vet, alltså det här är ju lite taskigt mot er. Det är en så komplicerad fråga med lite olika sätt och så har ni bara kommit på det. Men låtsas att jag är en kvällstidningsjournalist som sticker under. Då har man aldrig chansen utan det är bara att svara direkt. Om vi börjar med första frågan, då bara slår jag ett nedslag någonstans. Så till exempel, varsågod, diesel eller bensin, vad valde ni som sitter där? Hallands ordförande, ja. Länsordförande, Roger. Ja, vi hade ju samarbete här va? Och vi var ju osams. Så. Ja, vad bra. Det tycker jag är roligare. Ja. Och då gissar jag att en tyckte diesel och en annan bensin. Och vem som tyckte bensin tyckte det därför att... Ja, för att jag kör i stan. Ja. Mm. Jag som tyckte diesel tyckte det för att det är oförlandet. Jag ser så. Och nackdelen med att köra diesel i stan skulle då vara? Partiklarna ut. Okej. Vad släpper dieselavgaserna ut för någonting i förhållande till bensin? Ja, vi tar det direkt. Alltså vi väntar med de andra två. Och så här, om man frågar mig då, så för några år sedan så skulle jag också sagt precis så. Men om vi pratar om ny bil, när man väljer ny bil idag så väljer man idag som uppfyller dagens krav. Och avgasregelverket i EU som tillverkarna är tvungna att följa har liksom tvingat ihop de här två modellerna eller teknikernas miljöprestanda, alltså hälsoeffektmässigt. Så det är ingen större skillnad mellan dem faktiskt. Och det betyder att det vi alltid har lärt oss att diesel är skit i jävel. Det har hjälpt. Det har varit sant, men det är det inte längre. Och det är ju bra. Det är alltså utmärkt. Och det betyder att den stora skillnaden miljömässigt mellan diesel och bensin är att dieselmotorn är energieffektivare, gör av med mindre drivmedel. Men jag förstår alla som känner som du, därför att det har varit så länge så sant. Och ett dilemma i miljöarbetet är att vi lär oss bara en god miljönyhet på 10 dåliga. Det vill säga att det är svårt att sälja goda nyheter, va? Så det är svårare för oss att lära oss. Jag har ju betalt för att följa detta. Men det är svårare att lära sig att saker och ting har blivit bättre, för det blir sämre nyheter av det. Eller det blir inte svårare. Du kan ju köra dieselbilen på HVO också. Ja, det är också så. HVO är alltså en diesel, en syntetisk diesel som framställs av biologiska råvaror och då påverkar det klimatet mindre. Det är riktigt. Så att dessutom, men om vi liksom tänker på tekniken sådär, men det är helt rätt, då kan man tanka det också. Vi ska återkomma lite till HVO med. Så hade vi nästa fråga och då kan man ju ta gänget där. Jag vet inte riktigt vilka, vem pratar du med? Ni var tre, perfekt. Då kan du välja varsin här då. Etanol, biogas eller el? Vi var väl lite oeniga. Ja, det är utmärkt. Två på el och en på biogas. Ja. Och minoriteten är då biogas. Det var du, för att... Ja, vi är med i en bilpool där vi har biogasbilar. Det känns bra nog. Och sen, det blir ju nollutsläpp och koldioxid. Mm. Det låter ju bra. Ja, mm. Och ni som sa el då? Man producerar det själv med sina egna solceller. Då blir det också nollutsläpp. Då är det ju svårt, va? Det är lite av jämnt skägg här då, miljömässigt, enligt ert sätt att se det. Mm. Och batterier tillverkat i Sverige. Precis. Men batterier tillverkat med vattenkraftel i Sverige då. Det är lite, ni kanske inte kan få den i bilhallen idag för de har inte börjat, de har börjat bygga anläggningen men inte batterierna än. Det finns på andra håll också. Jag vill slå en lans för etanolen också, förutsatt att den är tillverkad i Sverige. Ja. För att etanol och biogas borde ju vara ungefär likvärdiga tycker man, om den är producerad i landet. Ja. Så kan det mycket väl vara. Och vad ska man dra för detta slutet? Jag har varit lite sådär att det här är ett skitsvårt val. Och framförallt är det lite så att det beror egentligen mer på vilka förutsättningar man säger. Om det går att göra etanol på ett sätt som är riktigt klimatmässigt dåligt. Men precis som du säger, vi har svensk inhemsk produktion som är klimatmässigt väldigt bra. Det blir kanske inte noll, men det blir det nästan på noll. Alldeles faktiskt. Och så finns det ju biogas som är ett väldigt bra lokalt bränsle, men vi kan inte göra biogas för världens alla bilar. Utan det är ett ganska lokalt bränsle och ska vara så.
Och bilen går aldrig att göra lika billigt som en annan. Trycksatta tankar är skit i dem. Och el, ja, vilken el pratar vi om? Ja, ni vet. Alltså, lite grann att tänka så här. Nej, men tanken med den här diskussionen är att fundera över för- och nackdelar. Och om ni kommer fram till att någon av teknikerna har bara fördelar och inga nackdelar, då har ni inte riktigt tänkt med. Utan det här är ett sätt att liksom lyfta upp lite nackdelarna. Och jag gör detta kort för vi ska hinna med mycket. Men du hade en arm uppe. Jo, jag tänker på biogas och så tänker jag på tunga fordon och det som kallas för LBG och flytande som bränsle i tunga fordon. Var ser man största miljönyttan? Att ha det i bilar eller i tunga fordon för att ersätta diesel, alltså fuldiesel, med flytande biogas? Om man tänker att vi har en begränsad resurs som vi kan använda till biogas. Vi kan öka den i Sverige, det kan man i andra länder i Europa också. Mycket mer än vad vi kan, för att man använder mindre av det i förhållande till vad man skulle kunna göra i många länder. Där biogasen om ett tag kommer att göra mest nytta. Det är precis som du säger i lastbilar för långväga regionaltrafik, men också i sjöfart. Många fartyg går med naturgas. Och naturgas och biogas är samma molekyl, de har bara olika utgång. Jag har kollegor som jobbar med detta. Jag tror inte vi ska fördjupa oss för att då kommer det... Förlåt. Jag är ju kvar efteråt här, jag ska inte gå längre med för en sen. Så gärna, men bara för att vi har lite tempo. Sen var den sista frågan, laddhybrid eller fullelektrisk. Och för att jag ska hålla lite tempo då, så tänker jag så här. När man brukar prata om detta så är det två aspekter. Det ena är, hur kan du säga att du kör en miljöbil om du börjar köra den på bensin? Nej, det kan jag inte. Men... Om man alternativet är att jag kan inte använda en elbil så som den begränsade räckvidden är, kan jag då köpa en laddhybrid där jag i hälften eller 70% av antal kilometer åker på el och 30% på bensin, så är det bättre än 100% på bensin. Och så ser marknaden ut idag. Det är inte samma kategori, de är inte jämförbara för det är olika bilar. Alltså kan man inte säga att ena är bättre än andra, men om man kan köra fullelektriskt i 95% av fallen. Och kanske hyra en bil en 100 gånger eller vad man nu gör. Då är det naturligtvis klart bättre. Nej, vi fortsätter så här. Jag kommer inte att klara en stund. Nu uppmuntrar jag er att prata, men ni förstår, hoppas jag. Om man ska hitta de officiella siffrorna, då får ju ni den här efteråt då. De officiella siffrorna på hur mycket klimatpåverkan det blir per kilometer så är det det mest officiella som finns i Sverige. För det är Energimyndigheten som har räknat ut. Och man kan räkna på 1000 sätt. Mina kollegor håller på att räkna på sånt här också. Men om man tittar på utsläpp av växthusgaser per körd kilometer så står det bensin där. Och diesel är ungefär 15-20% lägre stapel. Beroende på att dieselmotorn är mer energieffektiv. Jämförbara bilar, då påverkar man klimatet mindre med diesel. Och så är det bara. Om man tankar E85 så är ju den stapeln lägre, men inte särskilt mycket. Nej, det är inte svensk fin etanol, utan det är europeisk halvful etanol. Alltså, det är en hel del fossilt diesel in i produktionen i jordbrukssektorn som gör den där stapeln. Och att det inte är bättre etanol i svenska bilar, det beror på att EU inte bara är en miljöorganisation, som ni vet att den inte bara är. Utan att det även har tekniska handelshinder och alla möjliga sådana där för att skydda den inhemska jordbrukssektorn. Annars hade vi haft mer brasilianska etanol som är mycket bättre. Och som i någon mening åtminstone faktiskt inte hotar regnskogen så som man kan tycka. Eller ofta hör. Sen har vi biogas med en liten stapel och det som är HVO 100. Alltså syntetisk diesel av växt- och djurrester. Är ännu lägre. Och det beror på att det här är en dieselbil medan det där är en bensinmotor. Eller dieselmotor. Per energienhet så är de lika bra. Men det där HVO, det är ett sätt att räkna som egentligen alldeles snällt mot HVO. Myndigheten har ändrat, eller egentligen staten har ändrat reglerna. Så nästa års siffror kommer den där staten mot upp en bit. Jag kollade innan jag åkte hit om de nya siffrorna kommit, och det har de inte. Och så står det el längst bort där. Så som Energimyndigheten räknar på svensk el. Det här är en bild på en palmoljeplantage någonstans i Asien där de här efterfrågan på vegetabiliska oljor ökar av alla möjliga skäl. Det är kakor och vitt fan allt man gör av det. Men också drivmedel. Och det blir klimatutsläpp när man ställer om nya områden till odling.
Det är ofta värdefull biologisk mark. Så det finns certifierad. Alltså, men det här är, vi tar inte några nya anspråk och vi ser till att sköta våra områden. Och den typen av HVO är ju bra. Men om efterfrågan hela tiden ökar så kan den inte öka på befintlig mark. Utan då tar man nya områden i anspråk och så åker den fina in i det certifierade. Och så åker det som påverkar klimatet med. Så det finns ett stort dilemma med HVO. Och det är att världsefterfrågan ökar. Lignin som ökas HVO? Det går att göra detta av svensk skogsråvara. Ungefär 20% av HVO som används i fordon i Sverige kommer från skogsråvara. Men det är bara 20%. Ja, det kommer aldrig att komma i kapp om Europa gör som vi, det vill säga blanda i väldigt mycket i diesel. För det är mycket billigare, alltså det har sina skäl att det ser ut så här. Det går absolut att göra skog också, så det beror hela tiden på vilken typ av styrmedel och krav som finns. Men så här ser det ut idag. Det kan bli bättre, absolut. Men det finns ett problem. Jag tror jag hoppar över den där, men det jag egentligen vill slutsatsen, och så finns det lite text för er som orkar läsa det sen. Den egentliga slutsatsen om biodrivmedel är att det är alldeles utmärkt som ett alternativ till fossila råvaror. Men vi kan inte i huvudsak byta fossilmolekyler mot förnybara molekyler i ett internationellt och globalt perspektiv. Det är alldeles för ont om hållbar råvara, ni förstår, miljömässigt och socialt hållbar råvara. Det finns bedömningar som säger max en tredjedel, om vi skulle bara byta liksom, max en tredjedel av detta som vi idag gör, använder fossila råvaror till, skulle vi kunna ersätta med hållbart producerade förnybara. Så huvudspåret, mina vänner, det är inte att byta fossila molekyler mot förnybara, utan det är att spara bort fossila molekyler och ersätta den energin som vi tillför med det som är vind och vätgas och det som kallas elektrobränslen, som är ett sätt att göra flytande drivmedel med hjälp av vindkraft och så. Det är liksom huvudspåret. Det är inget argument emot biogas. Det är ett argument emot att bygga ett system som räknar med att vi bara kan flytta in bioråvaror i systemet. Det är liksom en slutsats. Ja. Nu ska jag visa de roligaste bilderna då. Det här är prognosen som branschorganisationen Bil Sweden säger. Så här tror vi att det går med laddbara bilar i Sverige. Det står 2020 här, det står 2030 där, och i högscenariot står det 80%. Så de säger att om allt går som bilbranschen vill, så kan 80% av alla nyregistrerade bilar 2030 vara laddbara. En blandning av laddhybrider och elektriska. Och i lite sämre fall säger de 50%. Det här kom för 2 år sedan. Och jag sa då att den övre figuren där, det är liksom som branschorganisationer alltid gör. Ge oss alla subventioner och pengar och supporta oss när vi sover till och med. Så att vi får sälja de bästa grejerna så kommer vi att rädda världen. Alltså lite överdrivet, lite positivistiskt, lite för mycket marknadsföring. Men jag hade fel. Än så länge så följer den här kurvan. Alltså försäljningen i Sverige, den övre kurvan. Jag kan inte hävda att det blir så hela tiden. Det är inte säkert. Men det är mycket som talar för att det går åt det här hållet faktiskt. Och det är ju trots allt väldigt positivt. Många av de här bilarna går också att köra på bensin. Men det är trots allt mycket bättre än om de bara går att köra på bensin. Och en figur till. Samma organisation, ett år senare. Och det här har ni inte sett förut, många av er. Det här är en prognos. Det är en ljusig bild, jag fattar det. Men det står 2020 där och 2030 där. Och det är tunga lastbilar, laddbara tunga lastbilar, och det står 30% där och 50% där. Hälften av alla nya tunga lastbilar skulle alltså kunna gå på batterier om 10 år. Hur många sådana har ni sett? Inga. Ja, jag har sett det. Alltså de finns, det kanske 100 eller så i Sverige idag. Volvo fick en order på 100 nya igår, eller ni har hört i nyheterna kanske. Det intressanta är att det här, det visar, det håller på att kommersialiseras. Branschen tror på det här, och den stora anledningen till detta är att batteritekniken och kostnaderna har utvecklats åt det hållet. Det är mycket kvar innan det blir så här. Men någonstans mellan 30-50% kommer det rimligen att hamna. Så omställningen har börjat även på lastbilssidan. Toyota har ju tagit fram sin andra generation vätgasbil. Ja. Jag menar, om vi kommer fram det,
det här är, det är alltså, det kommer att vara lite vätgas i den här siffrorna också, speciellt för tunga fordon. Sen behöver vi inte hamna i, vätgas är alltså som man tankar i ett elfordon som istället för batteri har en vätgastank och en bränslecell, och bränslecellen gör el. De flesta branschbedömare som jag lyssnar på tror att under lång tid så kommer batteritekniken i våra marknader och många marknader att helt dominera. Men vätgas kommer in i nischer. Det är vad de flesta tror då. Sen kan jag veta, men det finns nog ingen som vet. Inte personbilar då alltså? Det kan vara så där också, men på vår sida av jorden så är det nog mer sannolikt att det dyker upp i lastbilar. Men det går ju att köpa vätgas bil idag. Det finns 3 modeller på marknaden i Sverige tror jag. De är lite dyra idag, och det finns bara 4 tankställen i Sverige, men det kommer 10 till, så man kan ju bara åka på semester framöver också. Och bara en sista kul bild. Det här är antalet laddpunkter som har etablerats i Sverige från januari 2017 till augusti 2021. Skit i färgerna, det är lite olika tekniker. Ni fattar att det är en teknik som dominerar. Ja, det är det som är standarden i Europa. Väldigt ofta så hör man branschen säga så här: ja, men vi har bilar, men ni måste liksom bygga laddställen. Vi vill inte, utan bygg laddställen, subventionera och stå i och sådär. Grejen är att i huvudsak så kommer det här alldeles automatiskt, kommersiellt. Så den stora bulken laddställen får visserligen lite subventioner av staten. Det finns ladda hemma och sånt där. Och det är fine. Men det hade kommit ändå i ungefär samma omfattning. Det är nämligen lönsamt att ladda sin laddbara bil. Men hemmaladdare är inte med i den satsningen. Detta är officiella. Detta är publika laddare. Ja. Men det är det branschen säger då. Om vi inte har laddare överallt på gator och torg och längs motorvägar och sånt där, då kommer ingen människa att köpa en elbil. Nej, men vi får det. Branschen investerar tungt i det här. De tjänar inte pengar på publika laddare idag. Men de norpar åt sig de bästa platserna, så att de är de som tjänar pengar imorgon. Så att det är Eon, Tor, Vattenfall och vice versa. Jo, jag har en fråga om laddhybrider. Om man ska köra långt så är det väl inte säkert att en laddhybrid har mindre klimatpåverkan än en konventionell bensindriven bil, beroende på att när elen tar slut så kör man på bensin och då har man det tunga batteriet att dra på. Ja, men det är en bra spaning att det finns en brytpunkt när en laddhybrid inte längre är någon större klimatvinst. Nu är de batterierna inte särskilt tunga, men det finns ju ganska törstiga laddhybrider. En av storfavoriterna i svenska bilsegmentet, Mitsubishi Outlander, det är verkligen ingen snålbil. Så fort batteriet är tomt så är det ganska miljöstyrt med den. Men har du kört halva sträckan så är det bara halten. Men absolut. Alltså, en laddhybrid som huvudsak körs långt är ju egentligen inget miljöalternativ. Sen är det en synpunkt både på vätgasdriften också. Det är inga problem att tillverka vätgas. Jag har gjort det själv nu, jag är kemist. Men det är ju så energikrävande, och det är det som är problemet. Om man ska tillverka vätgas i stora mängder, då kräver det väldigt mycket elektricitet. Det är korrekt att när man lyssnar på branschen som säger vi tror att batteritekniken kommer, till exempel i regional lastbilstrafik, framför vätgas i bränsleceller, då räknar de energinytta. De tänker elen, att en av de stora fördelarna är att man gör av med så mycket mindre energi. Du får ett fordon som drar väldigt mycket mindre än diesel hade gjort. Och det är en stor, för tunga, ju mer fordonen går, desto intressantare är det att köra på el. Så länge du kan ladda och sådär. Och det talar emot vätgas. Så en del tillverkare säger att vi tror inte att vi har så lätt att sälja vätgas som batterier. Men det kommer nog nischer där. Men det är absolut en tredjedel av energin, elenergi försvinner när du gör om vatten till vätgas, och ytterligare en tredjedel drygt försvinner när du gör el i bränslecellen. Och jämför då det med att du använder el som du laddar ett batteri, och du tappar kanske 10% i det, och sen tappar du 10% i bilen, så du har en helt annan verkningsgrad. Hur är det med tunga fordon och trådföring av el? Ja, alltså alla har ju sett ett tåg. Och alla vet att tågen brukar allmänhet få elen från en tråd ovanför. Och de som är lika gamla som jag, de har faktiskt då trådbuss i Göteborg också. Jag tror jag var 6 eller 7 år när den sista låg ner. Jag har ett vagt minne av att den där
avtagaren hade åkt snett så att busschauffören fick hoppa ur och bocka till den så att vi skulle kunna åka vidare. Jag trodde antagligen att han skulle bli död av strömmen, för jag var väldigt orolig för pojken. Jag kunde bli rädd, jag minns det fortfarande, när det flög en svan över mig och mammas huvud. Och svanen, den låter ju med vingarna, va? Det blir jag rädd av. Så. Jag var lätt skrämd. Det är faktiskt sant. Men det var, jag var mycket yngre då än jag är nu. Men så här. Det kallas elvägar. Sverige, Tyskland, Frankrike, USA. Det är de länderna i världen som tittar på det här. Vi kommer att få den första elvägen i Örebro om 3 år. Det finns ju. Ja, det finns, men det är försök. Vi kommer att få den första permanenta elvägen i världen just nu. Eller vi kommer att vara först, rättare sagt. Så det är ju som tåg, fast lastbilen tar av el antingen uppifrån eller nerifrån, och då går det även med personbilar. Men om tekniken utanför Örebro, vad har de varit för teknik? Vi hoppar över det. Vi kan ta det sen. Varför går det så här som jag har beskrivit att det gör? Det finns en övergripande förklaring, och det är EU-kraven på fordon. Alltså, ni måste minska koldioxidutsläppen så här mycket till detta året. Det gäller både lätta och tunga fordon. Och då löser man det med elektrifiering. Man är tvungen, om man ska sälja 100 bilar så måste man sälja en viss andel laddbara. Annars kan man inte sälja de andra 90 eller 80 eller hur mycket det nu är. Och det gäller även för andra marknader. Det är det som driver detta. Sen är det ju också batteriteknik. Jag såg en siffra, jag minns inte exakt, men 97% har batteripriset per liksom wattimme eller vad det nu är sjunkit. Grejen är att jag inte kommer ihåg riktigt från vilket år det var, men det var i alla fall på 1900-talet. Nej, men det är typ 20 år eller så. På 15-20 år så har priserna bara sjunkit. Och prestanda ökar, det kommer nya tekniker och så. Därför är detta här för att stanna. Och det var liksom min positiva story för idag. Det är ganska intressant. Sen har jag skrivit där för de som kan ha bra ögon. Subventioner då? Alltså vi har ju, i Sverige har vi en premie, man får 70 000 spänn i fickan om man köper en elbil. Det kommer att sjunka lite grann här, men det finns premier för laddhybrider, det har funnits för biogas och sånt där. Det måste ju ändå vara det som är det viktiga. Ja, på ett sätt. Men tänk nu, så länge vi är med i EU, det är vi ju ett tag till innan det blir svexigt. Jag har inte hört så många som fightas för det nu, vi är ju med där. EU har bestämt, ni måste minska utsläppen så här. För att få lov att sälja både lätta och tunga fordon då. Vad händer om inget land i Europa subventionerar elbilar? Ja, de kommer att ta fram dem då. Vad händer om ett land subventionerar riktigt kraftigt? Och då ska jag ta världens bästa exempel som alltid används som det fantastiska exemplet av elbilsentusiasterna. Och de är många, särskilt om de kör Tesla. De har naturligtvis rätt, förstår man rätt. Norge. I Norge är 80% av alla sålda bilar laddbara just nu. Någonstans mellan 70 och 80. Och nästan alltid batteribilar. Eller större delen av dem. Alltså inte så mycket laddbilar. För att de har fantastiska subventioner. Var hamnar de pengarna? Tänk efter lite. I fickan på den fattiga trebarnsmodern som är ensamstående och jobbar som städerska i någon utsatt förort någonstans utanför Oslo. För hon köpte ingen elbil trots att den var skitbillig. Alltså, det som händer om man har väldigt kraftiga subventioner i ett land som egentligen styrs av den. Eller kan det vara så att Norge gör att tillverkarna tar fram elbilar just för den marknaden? 4 eller vad är de? 6 miljoner någonting. De är alldeles för få för vilken jävla biltillverkare som helst. Utom om ni minns Think, som var en norsk elbil. Jag har faktiskt kört en sån. Den köptes upp av Ford, men det blev inte mer än några hundra. Ja. Det är en kuriosa, men grejen är, stora marknader påverkar bilindustrin, som till exempel EU. Små länder gör det inte, men de kan bestämma var elbilarna som de ändå har tänkt bygga kommer att säljas någonstans, var de har bäst marginaler, och det har varit i Norge. Norge är ett fantastiskt exempel på hur man med kraftiga subventioner flyttar tillverkningen till ett visst land. Nu låter det kanske som jag ironiserar, men ni ska förstå att den mekanismen glömmer vi ofta. Och den är en viktig förklaring om det finns andra drivkrafter som driver det här. Om det inte hade funnits några regler om att de måste sänka utsläppen och i Kina måste de... Ja, det finns en massa sådana. Vad hade hänt med elbilar? Hur många elbilar har de sålt i Norge då? Inga alls. Ingen hade gjort elbilar såklart.
Det kostar enormt mycket att ställa om den här tekniken. De tjänar, vad jag förstår, inte särskilt mycket pengar på dem ännu. Men hela affären är bra, för de säljer ju alla andra bilar också. Och de kommer att tjäna pengar på elbilar. De börjar kanske göra det också. Det kan inte göra dem. Okej, det var något om mekanismerna som jag ville skruva lite grann utifrån det där. Norge är ett bra exempel. De visar att det går att ställa om. Man har påverkat en massa saker. Men man har i huvudsak använt pengar som har fördelningspolitiskt gått till de med mer pengar. Om man istället kraftigt investerar i kollektivtrafik och liknande, då går en större del av pengarna till de som har det lägre, sämre ställt, för det är de som reser mest i kollektivtrafik. Och det är lite olika. Egentligen ska man ha en balans mellan det där. Jo, vi betalar väldigt mycket skatt genom bensin och diesel. Och om vi nu börjar fokusera på el och biogas som behöver sluta, vi betalar en massa skatt som samhället inte måste ta in. Ja. Vi är bra på att lägga den skatten. Vi måste ju ta in, vi har samma utgifter i samhället. Ja, just det. Nu är det så att skatterna på vägtrafiken sätts egentligen utifrån de så kallade externa effekterna. Alltså behovet av slitage som du inte tar hänsyn till när du kör bilen. Luftföreningarna som man orsakar, som du inte tar hänsyn till när du väljer att köra bil, men som skapar samhällskostnader i samhället. Man har räknat lite på det där på det viset när man sätter de här skatterna. Sen finns det andra grejer också. Men det som kommer att hända är att vi lägger om till avståndsbaserade skatter. Och vi i Naturskyddsföreningen är precis på gång att driva. Det finns en kampanj, det finns en film från oss, om man säger att vi alla är i Naturskyddsföreningen, om avståndsbaserade skatter. Så vi driver den kampanjen inför valet. Det är en jättebra idé att lägga skatten, att miljödifferentiera körningen. Det vill säga, då kan det vara billigare att köra på landet, där utsläppen påverkar en tiondel så många. Och dyrare i stan, där man både orsakar buller och trängsel och luftföroreningar för fler. Och det blir naturligtvis billigare att köra elbil än en riktig smutsig diesel. Så det systemet kommer, men det är lite krångligt att lägga om det. Och staten kommer att bli tvungen, för det blir lite tomt i kassan utan. Hur är det med fördelning? Där vi köper diesel från andra delar av världen, men elen kan vi producera själva. Har det något betydelse för hur skattesystemet fungerar när det gäller? Det var också en lite komplicerad fråga. Vi tar den sen. Det här är en rapport som ni kan få länken, ni som gillar att läsa rapporter. Det speciella med den rapporten är att jag har skrivit den. Fattar ni? Jag skriver faktiskt väldigt mycket tråkigare när jag pratar om det. Nu ska jag vara lite självgod, så det är ingen höjdare, det är det inte. Men Världsnaturfonden gav oss, jag har några medförfattare men jag har gjort det mesta där, om hållbar elektromobilitet. Så alla de där grejerna, ni som liksom nördar ner lite grann, hur ser utsläppen ut per si och per så, och vad händer med litium och mangan och sånt. Det är bara som ett tips. Jag ska ta två exempel ur det. Det första är, och det här är ju många intresserade av, om man nu jämför tillverkningen av en elbil och en bensinbil, vad händer då? Och mina kollegor har jobbat mycket med att ta reda på, ta fram moderna siffror just om batterier. Så det här är modernt och väl beforskat och har kollat med kompisarna helt enkelt, så att jag inte har helt fel här. Stapeln visar utsläppen av koldioxidekvivalenter, som det kallas, per tillverkad bil. Skit i siffrorna. De är inte intressanta. Så här mycket påverkar man klimatet när man gör en vanlig elbil utan batteri. Men den är svårsåld. Man måste sätta i ett batteri också. Så det kommer jag till. För här är stapeln om du gör en lika stor bil med förbränningsmotor. Och budskapet är, det är inget skillnad. Jo, men det är det ju. Ja. Fast om du tittar på en mindre bil så är den lite annorlunda, och jämför den större bil så kan det bli tvärtom. Så budskapet är, bensinbil och elbil, det är samma sak. Minus batterier. Och det blir så här mycket. Den hela stapeln, det är så som det i genomsnitt ser ut i världen idag. Alltså dubbelt så hög klimatpåverkan när den väl står i bilhallen. Den sträckade övre delen är så som det brukar se ut, alltså ganska fossiltung el i tillverkningsprocesserna när man gör batterier. Men de går ju att göra med förnybar el som de var inne på. Vi bygger en fantastiskt stor fabrik i Northvolts fabrik i Skellefteå. Northvolt ska bygga en fabrik i Tyskland. Tesla har en gigafactory i USA som drivs med förnybar energi. Det kommer många sådana fabriker. Det kommer jättemånga batterifabriker överhuvudtaget i världen. Av alla möjliga saker.
och då blir det ungefär hälften så mycket. Så även om man kör den med helt förnybar energi så blir det tydligt klimatavtryck, därför att kedjan följer att man börjar borra i berget och man plockar upp alla de här grejerna, så ska de göras någonting med som man kan skicka in ett batteri. Är fortfarande fossildominerande. Men då måste man ju ta hänsyn till att bilen körs också. Det är väldigt få som köper en bil och skrotar den direkt. Eller ja, är på väg ut från bilhallen och så råkar man krocka den riktigt illa. Då kan det hända. Men det är sällan. Sådana märken brukar väl till slut fatta att de inte ska köra bil. Så nu är det en lite komplicerad tabell här, va? Det här visar klimatvinsten jämfört med fossilbil under hela bilens livslängd. Det här har många räknat på. Man kan komma fram till olika saker. Men nu påstår jag att det här är en bra bild av det. Och på den här axeln så ser ni elmixen när man laddar bilen. Alltså, laddar man bilen här borta så är det el som inte ger någon klimatpåverkan alls. Och här är det riktigt ful el då. Och hur ser det då ut? Ja, då är det rimligen så som det här. Det här är intervallet för en mellanstor bil med ett typiskt batteri. Om man kör en mellanstor elbil utan, alltså el som egentligen inte påverkar klimatet, ja, då är det 60-80% bättre än om man hade kört en vanlig bensinbil med europeisk bensin. Att det inte är 100, det beror ju helt enkelt på att det är en klimatskuld när man tillverkar bilen. Det blir aldrig noll och någonting. Men hur är det i genomsnitt då? Jo, det ser vi här. Linjen till vänster är den svenska elmixen, så som Energimyndigheten räknar på den. I mitten är det europeisk elmix. Och till höger är det global elmix. Så det är nästan omöjligt att köra en bil någonstans i världen. En elbil. Och det blir sämre. Eller hur? Det är alltid mycket bättre med elbilar. Redan idag, trots att vi inte har infört det vi lovar att vi ska göra i Parisavtalet. Det är en konstig fråga. I den jämförelsen är det medtaget om utsläpp av koldioxid från brytning av fossila bränslen som är alltså läckage, olyckor. Ja, det är med klimatpåverkan i livscykeln som man brukar kalla det. Sen kan man, som jag sa förut, man kan räkna det på väldigt många olika sätt. Men genomsnittssiffror är ofta bra. Så, ja. Men här borta lade jag då till el från kolkraft. Och någonstans i huvudet börjar det ringa sådär, va? Nu tänker vi, om 1 miljon personer gör så här att vi köper en elbil idag. Och så kör vi till den här bilden av Pappi Stenungsund. Det är en av de nya snabbladdarna som laddar riktigt snabbt. Hundratals kilowatt kan de leverera till två tyska elbilar som har kört med sina nya ID. Ja, jag hittar dem i vintras. Om 1 miljon svenskar och tyskar och alla möjliga gör det här, blir det inte lite mer kolkraft då? Alltså, el till laddning, hur vet man att det är grön el eller svart kol? Om ni ska välja, då tänkte jag att ni ska prata med varandra bara en minut här. Då måste ni välja med bänkgrannen, eller kom sen vidare. Det blir grön el om 1 miljon köper, eller det blir svart kol. Då får vi räcka upp handen här sen och se hur många som valde svart kol. Alltså, vad är det rimligt att tänka sig att det blir, vi säger på Europa. Varsågod, en minut. Det är han som var färdig allra först. Det räcker med äran, jag behöver inte leverera något svar. Nej, men jag tänkte att vi skulle ta en liten handuppräckning, men jag tror att grönt eller svart blir i ditt fall. Jag tror att det blir lite guys av det hela faktiskt. Det blir både grönt och svart. Både grönt. För energidistributionssystemen kommer att jämna ut det här. Ja. I stort sett. Skulle vi sälja kanske 1 miljon elbilar uppe i Haparanda och köra de här eller något, då kanske vi hade kunnat garantera oss. Nu vet jag inte riktigt hur det är med importen från ryska naturgasfält och sånt där uppe. Men här nere i södra Sverige i alla fall så kommer det bli en gejsare. Ja, en gejsare. Ja. Nu gör vi så att vi räcker upp handen här då. Så om jag förenklar, det kanske är ganska få som tyckte att det gick och säga nej, men det blir nog mest ena eller andra. Men av de som har det blir trots allt mera kol. Upp med det. Ja, det är ett gäng här som... Mera kol än mera. Mera svart kol liksom. Det blir ändå mer ökad efterfrågan på kol om man börjar ladda en massa fler. Det var ett gäng. Hur många tänker, trots att vi börjar ladda 1 miljon nya bilar i Sverige eller Europa, så blir det inte mer. Ja, det är faktiskt ungefär lika många, kanske något fler. Någon som argumenterar starkt för att det inte blir mer kol?
Vem? Ja, det vill du. Därför att det finns fortfarande en stor potential att spara så pass mycket i det befintliga elnätet vi har. Alltså alla bilar som går på något sätt, drar mellan 11 och 13 terawattimmar. Stämmer det? Ja. Det är alltså lätt att spara i det system vi har med befintlig teknik. Inte ny teknik, men befintlig teknik. Ja, så det vi behöver inte öka elnätet heller. Var det något annat argument här? Skulle kunna rädda oss, ja. Varsågod. Kanske beroende på när de laddar. Ja, man laddar på natten. Eller bara när det är solsken och blåst mycket. Så när det är tre stilla sommardagar, då kommer Sverige att stanna. Nej, men det är ändå bra det. Vi stannar hemma från jobbet idag. Jag kommer kanske till affären och nästa dag så kommer jag komma till hem från affären. Och då blir jag stående där. Det kan ju finnas en stark argument faktiskt för den gröna elen. Ja. För det är ju att tyskarna och andra europeer kommer till sans och inte slutar med att elda på. Skulle kunna vara så enkelt också. Låter inte som en lite romantisk dröm, men den hundrade spottade stenen så plötsligt så det är en liten tur. Kungsbanken som hon kan berätta om det och vet inte där. Vi tar det sen också. Det finns många tekniker. Jag märker att du läser ny teknik eller någon annan tidning som skriver grillar ut på här. Hörrni, det här är en suveränt taskig fråga. Jag pratade nyligen med en av mina forskarkollegor som aldrig hade tänkt på den här aspekten. För jag tycker nämligen att det här är en fråga som har ett annat svar än vad nästan alla argumenterar för. Och svaret är att utsläppshandeln avgör klimatfotavtrycket. Utsläppshandeln är det faktum att alla energiproducenter, stora industrier och sånt i Europa ingår i utsläppshandeln. Det är ett politiskt satt tak för hur mycket koldioxid som släpps ut i Europa från de som ingår i utsläppshandeln. Det är ungefär 40% av utsläppen. 1 miljon nya elbilar. Hur mycket ökar utsläppen över taket då? Noll. Det går inte. Och utsläppshandeln ser ut på det här viset. Det här är, det blir då nyutgivning av utsläppsrätter inom EU. Det här är den där storheten som heter EUA som jag har glömt vad det betyder. Och så är det en jävla massa siffror där, det behöver ni inte bry er om. Och så står det 2013 där. Man införde utsläppet, eller beslutet tog 2008, det införde 2013. Och då bestämde man att vi sänker taket så någonstans 2065 så släpps den sista koldioxidmolekylen ifrån de som ingår i utsläppshandeln ut. Det var beslutet då. Och sen skärptes det här. Politiker i Europa, hör och häpna, skärpte det 2018. Så 2057 släpps det sista ut med det beslut vi har nu. Och i somras kom EU-kommissionen med förslaget som innebär att vi till 2040 ska fasa ut det här, alltså på 20 år. Och det är ett resultat av att EUs parlamentariker har bestämt en ny klimat, den gröna given eller vad det heter på svenska. Alltså The Green Deal. Man har bestämt att vi ska nå netto noll 2050. Man har satt upp några mål. Och så räknar kommissionen baklänges och säger då behöver vi göra det här för att nå målet. Annars når vi inte. Och utsläppshandeln med en del så har de ett antal andra förslag också. Som jag inte ska prata om nu. Bland annat som handlar om drivmedel. Men det skiter inte. Det betyder att det är det här som bestämmer. 1 miljon nya elbilar. Högre pris på utsläppsrätter. Vilket betyder att man snabbare sparar bort de här kolmolekylerna någon annanstans. Eller ökar insatsen av förnybar energi. Eller sparar energi för det blir dyrare att göra på något annat sätt. Alla de effekterna kommer också. Så det är inget problem, men det fattar nästan inte. Ja, förlåt. Det finns säkert bara här inne. Men grejen är, jag gör mig mallig över detta, men jag sa det att jag pratade med en forskarkollega och sa klart jag har aldrig tänkt på det. Det beror på att vi aldrig pratar om den på det viset. Och därför så berättar jag det. Magnus Nilsson som kommer hit här. Ja, nej, han tjatar jämt på det. Det är hans figur, jag har redan ritat av det. En bara fråga då. När man pratar om den här nu sista koldioxidmolekylen där. Ja. Det eventuella biobränslet från skogen då som ska ersätta allting. Är det en koldioxidmolekyl eller ingår de inte? Skogsindustrin liksom lever ju... Nej, det räknas på ett annat sätt. Ja. Ja, det är jättekomplicerat. Magnus kommer att prata om det imorgon. Men vi... Ja. Eller på söndag. Nej, men det är jättekomplicerat. Jag försöker förenkla. Jag vet. Ja, men det är bra. Så kommer han att förstöra alltihopa. Men principen när vi pratar om el, det är den jag sa. Sen, vad blir det då istället? Men nu pratar jag om trafik.
Jag tror att det är logiken dessutom att de flyttar ju då ditt utsläpp från den icke-handlande sektorn till den handlande sektorn. Och då plockar du ju bort ditt utsläpp ytterligare, förutom att den här inom handlande sektorn fortsätter nästa. Det blir dubbel utsläppning för ett av ledningen. Ja, precis. Det kommer krav på det, det som kallas... till långsamt. Det är därför de där 60% som inte ingår i utsläppshandeln, de har EU också beslutat krav, men det är, nu är det varje nation. Ni ska sänka 40, ni ska sänka 3 och ni ska... Då har man fördelat ut det här på EUs medlemsstater utifrån ekonomisk kapacitet. Och det är också en utfasning i det, och där har EU-kommissionen också föreslagit, ska vi nå våra mål så måste vi fasa ut dem också snabbare. Det Christer var inne på är att om vi nu flyttar en bensinbil in i elsektorn, då blir det ju mindre bensin i den icke-handlande sektorn. Ja. Så det jag vill, det här är samma figur som förut. Det jag vill säga då är att ju längre tiden går, desto mindre koldioxidavtryck av den europeiska elmixen. Och eftersom faktiskt många länder i världen säger att vi ska göra det och det och det för att uppfylla Parisavtalet, så lägger man ihop det så blir det inte Parisavtalsnivå. Men många länder, även i andra delar av världen, har ju liknande ambitioner. Så det betyder att även den globala elmixen kommer att utläsa. Det här var den positiva bilden nummer 2 som man vill förmedla. Och jag hoppar över detta. Och så nu vill jag prata om... Nej, men det här måste vi ta också. För nu ska ni prata lite med varandra igen. Och nu står ni i bilhallen. Och då är det dags att byta bil. Och då är frågan, vad är det bästa bilvalet här? Den första punkten är, du säljer din dieselbil. Och nu råkar det stå diesel, det kunde stått bensin också. Jag har ju nyss sagt att det är så stor skillnad som man ofta tror om. Alltså fossilbilar. Du säljer din dieselbil och köper en begagnad elbil. Du har inte råd. Men du har råd. Så det andra alternativet är att du säljer din dieselbil och köper en ny elbil. Det är ju olika alternativ. För vissa är det möjligt. Men du skrotar din dieselbil och köper en begagnad elbil. Eller du skrotar din dieselbil och köper en ny elbil. Ja, vilket av det här ska man göra om man har alla möjligheter? Förutsatt att bilen är skrotad. Hörrni? Nu är jag i taskig igen och ställer en hopplös fråga. Ja, så här, ni har pratat lite om det och det är liksom, vägen är allt och målet är inget, eller hur låter det gick? Alltså det, att fundera en stund över detta var vad jag tänkte, och då har ni kanske börjat reflektera. Anledningen till att jag säger det här, när det handlar om val av bilar och sånt, är att väldigt många, ofta får jag frågan från personer som egentligen har råd, alltså man börjar ju känna att man har lite dåligt samt. Hur ofta har ni träffat någon som liksom är lite nöjd med sig? Nej, jag kör ju bil. Ganska ofta. Några av er här inne kanske tillhör dem som är god nöjd med min berättar att jag har valt en elbil. Och det jag, nu ironiserar jag, men det är inte meningen, utan det jag egentligen är ute efter är att fundera över vilket är ett bra miljöval, och den frågan får man ibland. Jag jobbar faktiskt i ett forskningsprojekt där vi försöker räkna på det här. Det är inte bara koldioxid som någon så korrekt uttryckt det här, utan är det vettigt att skrota en bil som är fullt fungerande och så? Vi ska räkna lite på det och hur väger man det och så. Men det finns några enkla principer som jag tänkte att jag ska berätta vad jag brukar svara. Nu har ni funderat lite, jag har gått igenom här då för att jag kanske är lite efter i schemat här för att ni har så mycket att prata med mig och varandra, och det är väldigt positivt. Det är faktiskt ingen som har somnat, fattar ni det? Det är ju halvtid. Så här va. Om du säljer dieselbilen, nu gör vi så här istället, och köper en begagnad bil, en annan bil, då är det alltid ett nollsummespel. Man tänker på att jag kör bilen och sen säljer jag den och så köper jag en annan bil, en elbil, och då blir det bättre för miljön. Så den bilen du sålde, den står parkerad resten av tiden. Det gör den ju inte. Om du då säljer din bil och köper en ny bil med argumentet att jag vill tillföra en ny elbil till populationen, dessutom vill jag köra den och känna mig god själv, vad gör du egentligen i systemet då? Du tillför en bil, eller hur? Ökar körsträckan i Sverige eller gör den inte? Ja, den ökar. Så miljömässigt i ett systemperspektiv har jag svårt att tänka mig att det i genomsnitt
blir mindre klimatbelastning om du säljer din bil och väljer att köpa en ny elbil om du annars inte hade valt en ny bil. Skulle du ändå ha valt den, det är då det gäller. När jag ändå väljer nytt, då är det jättestor skillnad om du väljer el, biogas eller något annat som är mindre miljöanpassat. Det är jättestor skillnad. Men om du påskyndar introduktionen av en ny bil i flottan med argumentet att det är bara då jag kan få en elbil som passar mina behov eller något annat skäl, ja, då kommer du att öka körandet i Sverige, men du känner att det är gött att köra el. Och jag menar inte att detta är fel, utan det är ganska svårt att se det systemet. Men om du har en bil som är så gammal så den ändå skrotas, då måste det ändå vara jättebra att köpa en ny elbil. Ja, men det är ännu bättre att köpa en begagnad elbil. För då är det en bil mindre i flottan. Och vad händer med bilkörandet då? Det sjunker, naturligtvis. Promille som promille, för det är bara en av 4 miljoner bilar. Så, men systemmässigt är det så. Vi faktiskt säljer våra bilar och köper en elcykel. Ja, köp en elcykel och åk tåg. Så... Men du, det där haltar ju väldigt mycket. Vill du säga det? För det finns ju ett behov där ute också. Folk har behov av en bil. Och så om jag skrotar en bil så kommer någon tvingas att köpa en bil. Ja, just det. Om det var så, ja, naturligtvis förenklar jag. Och det är ju så här då att det finns ett behov så att det kommer att köpas nya bilar. Det jag är ute efter är om man i förtid köper, alltså när behovet egentligen inte fanns. Du kunde tänka dig en begagnad, men du köper en ny. Då har du tillfört mer än behovet var. Det vill säga att priset för att använda och äga bil sjunker. Och då är det fler som köper. Men absolut, jag menar ju inte att man inte kan använda bilar. Och det finns ett flöde igenom. Så du har absolut det. Nu tänkte jag att sista lilla stunden är. Jag skulle ju prata om ett par grejer till. Och jag tror att jag är där nu. Ja, det där står där. Ja, så nu ska jag prata lite grann om... Jag har pratat väldigt mycket om bilval, miljö och klimat. Och det tror jag att ni har glädje av både privat och i ert arbete. Att vi ska känna självförtroende i att vi driver de här frågorna. Men jag ska också prata lite om vad jag tror att Naturskyddsföreningen kan göra. Lite kortare några exempel på hur vi kan hjälpa våra kommunpolitiker eller regionpolitiker att driva bra klimatpolitik på transportområdet. Och de här fyra punkterna ska jag berätta lite grann om. Men sammanfattningen är det här. Var vet jag att kommunerna kan göra skillnad, som det brukar heta? De kan jobba med de egna fordonen såklart och välja bra fordon. Men kommuner kan också jobba med att ställa krav i upphandlingar. Jag ska berätta vilka. Så har ni liksom en liten lista över det när ni har kontakt med kommunen. Eller ser vad kommunen gör. Och det är faktiskt ett par grejer som man kan avfråga kommunen också. Och jag ska prata speciellt om laddning vid kommunalägda bostadsbolag. Och så ska jag prata om hur kommuner prissätter eller inte prissätter parkering. Och varför det är ett argument att man bör göra det. Och så ska jag prata om hur man kan jobba med mobilitetsåtgärder i fältet. Det här är liksom paketet. Alla de här grejerna äger kommunen själv. Det här är kommunala åtgärder där man har full rådighet. Om vi börjar med fordonen då. Hemtjänst står för bulken av fordon i kommunerna. Jag har pratat med många kommuner i Västra Götaland för jag har ett sånt uppdrag. Där man, vad är det som är krångligt när man ska ställa om till el eller biogas? Ja, det är att det ska finnas modeller som de uppfattar okej, och så ska man behöva bygga ut laddinfrastrukturen. Och de allra flesta kommuner har en process för det. Det här är liksom på gång. Har de, ja men vi tycker det här är svårt, våra politiker säger att vi inte har råd. Då kan ni faktiskt be den kommuntjänstemannen om ni har kontakt med någon sån. Eller tjänstepersonen, som det heter. Naturligtvis, att det är bättre. Att ringa mig. Faktiskt, vi har ett uppdrag åt Västra Götalandsregionen att stötta kommuner. Vi har drivit en massa projekt med det här. Vi har bra support. Vi tar fram underlag åt dem. Om det här är ett problem med en kommun vi träffar. Vi har lite svårt att få igenom det här med att driva laddning. Ring Mats-Ola Larsson. Vi är samordnare i Klimat 2030 som det kallas. Färdtjänst är en tjänst som kommunerna upphandlar. Och det är många kilometer som körs i bil. Med taxi då. Och där kan kommunen ställa tuffa miljökrav. Det gör en del också. Renhållning, det är en regional fråga. Där har kommunen faktiskt inte full rådighet. Alltså biogas och eldrivna renhållningsfordon. Det är en transporttjänst som kommunen handlar upp.
Renova är suveräna på det, men alla är inte i kommuner som Renova kör runt i, så det där är en bra grej att veta att där kan kommunen göra skillnad. Och de andra transporterna av betydelse i en kommun, det är två. Det är matleveranser som står där och så är det kontorsmaterial. Det står för bulken av leveranser som man köper där någon annan levererar till kommunen. Det är inte kommuntjänstemän som åker runt med här, utan det är transportörer. Och transportörerna kan kommunen ställa krav. Och har ni, träffar ni någon i kommunen som säger vi vet inte riktigt, vi ska driva den kravprocessen, så kan de också ringa oss. Nej. För vi hjälper kommunerna med det, och seminarier och sånt. Nästa punkt som jag pratade om, det var möjligheten att ladda. Jag visade några grafer tidigare om hur snabbt elbilarna kommer öka. Det var ju nyförsäljning. Men ni vet, man dör inte efter 3 år, utan de åker ut i begagnatflottan. Så om bara några år så är 10-15% av alla bilar i Sverige laddbara. Nu tänker vi inte bilar, utan nu tänker vi parkeringsplatsen. De står ju på varsin parkeringsplats, sällan flera på samma gång. Det betyder att de måste ladda någonstans. Eller måste, en laddbil måste inte ladda, men alltså ägarna kommer efterfråga en laddtjänst. Och då rinner det ut, och den som har villa löser det. Det är inga problem. Den som bor i en bostad som någon annan kör, den måste ha hjälp av bostadsägaren, fastighetsägaren. Och kommunen har rådighet, alla kommuner driver kommunala bostäder. Och jag har träffat många av dem här. De börjar precis fatta att efterfråga. De har ofta tänkt sig, hur många laddstolpar ska vi sätta upp? Ja, vi sätter upp 10. Jaha, och när den efter kommer då? Ja, då får vi ta ett nytt beslut. Men så kommer inte marknaden se ut. Det kommer att rinna ut bil efter bil i ökande strömmar och hamna på alla möjliga parkeringsplatser. Idag är det rikt folk och företag och sånt som har nya bilar. Men de är ju inte nya särskilt länge. De kanske blir väldigt attraktiva för begagnat marknaden, folk som inte har mycket pengar. De är ju görbilliga att köra. Och andrahandsmarknaden, andrahandsvärdena kommer sjunka på en del elbilar som kanske har lite måttliga batterier. Och, för det, de växer mycket i vissa modeller och så. Det är en kanonbil för de som inte har jättegott om pengar. Och var bor de någonstans? I miljonprogrammet. Det här är en jätteintressant utveckling. Jag tar fram ett utbildningsmaterial, jag tar fram tillsammans med kollegor upphandlingsunderlag så att kommunerna kan avropa laddtjänster i olika varianter och så. Där och bara där ska ni driva kommunen när det gäller laddning. Ta bort det där med att kommunen ska se till att det finns laddstolpar på gatumark och alltså, därför att det löser kommersen. Det löser de kommersiella aktörerna. Det är de som är bra på detta. Kommunen gör störst nytta, för det är nämligen så här att nästan alla väljer en elbil bara om de kan ladda hemma. Så tänk på det. Var börjar den här kedjan? Den börjar i hemmet. Det är väldigt få som vill köpa en elbil utan att kunna ladda hemma. Även om det finns snabbladdare. Det tar enormt lång tid jämfört med att tanka bensinbil. Och det kostar lika mycket som att tanka bensinbil och snabbladda. Så det är inte så attraktivt. Man kan göra det, men få kommer göra det. Där har kommunen råd. Yes. Hur många procent tycker jag att det ska vara med laddstolpar? Jag tycker, ja, bra fråga. Hur många procent? Ja, jag sa ju om 10-15% av bilarna är det, så är det väl rimligt. Men det är ju inte jämnt fördelat. Jag pratade med en ansvarig på Vänersborgsbostäder för ett halvår sedan. Och så sa han, det var det mest geniala jag har hört på riktigt länge. För då frågade vi honom, hur gör ni när ni bedömer efterfrågan på laddtjänster i ert bestånd? Jag åker runt med bilen, sa han, en morgon innan folk går till jobbet. Och så kollar jag på andelen dyra nya bilar. Och där vet jag att efterfrågan kommer fortast. Sen kommer det att rinna ner i beståndet. För så kommer det att se ut. Och då går det inte att säga att vi behöver så här många stolpar. Utan vi behöver ha en... Vi har handlat upp en laddtjänst. Vi talar om för våra hyresgäster att inom x månader, till exempel 3 eller 6, kan du få en laddare. Du får betala till exempel 400 spänn i månaden som en förhöjd avgift. Och så kommer du att betala dina laddkostnader. Och vi kommer att anvisa platsen åt dig. Du får inte välja den själv. För det blir mycket dyrare att dra liksom hit och dit än att ha en samlad. Och så växer det organiskt till i princip alla platser är elektrifierade. Den dag nästan alla bilar är elektrifierade. Det är den enkla lösningen. Låter lite lättare än det. Men i princip är det att ta tillräckligt av. Kräv inte att de ska subventionera detta. Varför i hela friden ska skattekollektivet subventionera en bil som redan är billigare att köra? Det är absolut inte bra att ge bort el. Utan det ska den bära.
som köper bilen. Och då ska man prissätta det så att det går att växa. För rätt vad det är så når man taket, va? Så måste man proppa upp hela fastigheten. Och då ska man ha råd att göra det. Så då får man ta in extra pengar. Jag hade ett samtal med den ansvarige tjänstemannen på det kommunala bolaget som finns i den kommunen där jag bor. Och frågade om laddstolpar. Men då dödade han min argumentation med att säga att det är så stor brandrisk med de här så att vi måste ha dem så långt ifrån och vi kan inte ha dem nära ett garage och sådär. Och jag hade liksom inget motargument. Nej, nej. Men hur är, vet du hur det är med det? Ja. Finns det någon sanning i det? Så här är det. Om en elbil eller en elbilsbatteri börjar brinna så är det lögn i helsike att få stopp på den branden. Det är jättesvårt. De får brinna färdigt. Och står den då inne i ett garage och brinner så är det jättejobbigt. Så nu är det ju så att så länge man kan välja att en av 100 parkeringsplatser är laddbara så kan man ju lika gärna sätta den utanför garaget då. Men det kommer ju inte att hålla i längden. Boverket har gett ut en riktlinje för detta. Jag har skrivit en artikel om det här som har gått igenom hur man gör både i Sverige och Norge. Bra efteråt så skickar jag artikeln till dig så kan du skicka den till den personen. Då kan de gå in på Boverket och så kan de själva jobba med frågan. Och det är samma med laddning låter jag som en. Har ni frågor eller dyker det upp i kontakter med kommuner och de säger nej men det här har vi lite svårt för så har vi underlag om det är med. Och det finns inte bara vi, det finns andra. Parkeringen. Varför är det viktigt att prissätta parkering? Jag ska ta ett exempel. Det här är en omfattande forskning men jag tar ett enda exempel som är ett bra exempel på detta. Det är Linköping 2002 där man undersökte 11 arbetsplatser. Med likartade yrkesgrupper som hade likartade jobb. Jag tror det var lärare, alltså skolor och sånt där va? Alltså. Och så jämförde man dem. Och de behövde heller inte använda bil i tjänsten. För då är det ju lätt att ta bilen med sig till jobbet om man måste åka samtidigt. Och på de ställen där det var gratis parkering i andra jobbet så var det 32% som körde bilen till jobbet. Och där det kostade normal taxa i Linköping 2002. Det var liksom ingen förmögenhet. Då var det 6% som körde bilen. Det är inte alltid precis så här. Men det finns bedövande mycket forskning som visar att priset har jättestor betydelse för valet av bil. Det är mycket viktigare än att det är billigt att åka buss. Och det betyder att kommunen har full rådighet över prissättningen. Se till att följa frågorna, för det finns politiska partier som vill vinna poäng på att det ska vara billigt att parkera. Och det är en väldigt dålig lösning för att då står ju de bilarna i vägen för andra grejer i kommunen. Nu känner jag att jag ska liksom... Jag har dratt tiden så att jag ska inte släppa in kommentarerna. Jag ska bara ett par små tips till och sen ska vi avsluta. Så bara 2 minuter till. Jag ser att ni inte är lika fia längre. Det är också så man prissätter parkeringen marknadsmässigt. Så styr det mot det hållbara resande. För forskningen visar också att är det dyrare att parkera, då är det färre som äger bilar. Parkeringen är faktiskt en del av bilkostnaden. Vad kostar det att ha en bil? Ja, det kostar 2500 spänn i månaden i kapitalkostnader och så kostar det 800 kronor i parkering. Det är ju liksom svårt att tänka sig att det inte är ihop med parkering. Så vad du betalar på gatan, vad du betalar i garaget och väldigt många nybyggda hus och gamla också. Där är det så att alla boende betalar parkeringen. Så det bästa kommunerna kan göra är att se till att när man bygger nytt så får de som hyr platserna betala hela parkeringen. Så gör till exempel familjebostäder i Göteborg, då kostar det 1500 spänn. Oj, det var dyrt. Då behövs det nog inte så många parkeringsplatser, va? Nej. Och vad händer då med byggkostnaderna? De går ner. Och vad händer med hyran för de som inte har bil? Den sjunker också, va? Det här är en jätteviktig åtgärd som börjar växa i kommunerna. Hör av er om ni vill ha mer support om det. För vi har forskat, vi har olika projekt. Vi har jobbat på allmännyttan i Göteborg om det. Och bilpooler är också en sån här grej. En bilpool ersätter mellan 7 och 15 bilar hos sådana som använder bil bara ibland då. Det minskar bilkörandet några 100 mil, det ökar cyklandet och det frigör en massa yta eftersom färre använder bilar. Och det där är också någonting som kommunen använder, men det går inte bara att sätta dit en bilpool. Man måste ha en marknadsmässig parkering, det måste finnas bra kollektivtrafik och där växer bilpoolen, alltså det knakar. Hör av er om ni vill veta mer om bilpoolen. Och cykelåtgärder är också en sån grej. Det här är en guide från Göteborgs stad. Det skickar jag med bara för att ni kan titta på det efteråt. 120 tips om hur man jobbar för att göra det attraktivt att parkera och cykla i bostadsområden. En kanonbra skrift. Snygga bilder också. Och det är inte jag som har gjort det.
Och här är några litteraturtips. Mitt sista tips är, om ni nu jobbar med infrastrukturfrågor här i regionen eller i Halland eller så, fråga när man lägger fram planerna, vilka vägobjekt genererar ny trafik? Om vi ska vinna det här så är det lättast att stoppa sådana projekt som uppenbart genererar ny trafik. Och det är sådana där man till exempel löser trängselproblem, för det går fortare att åka. Då blir det mer attraktivt att åka. Det går fortare att åka bil än tåg till exempel mellan Alingsås och Göteborg. Man breddar den typen av vägar. En halvtomma vägar där det inte går så mycket trafik. Det genererar inte ny trafik och miljö utan i princip. Så fokusera på dem. Och om det finns objekt som kan omprövas för att de har blivit dyrare än tänkt. Det visar sig att man bygger inte där man hade. Många av objekten som ligger i planerna är nämligen genomkörtade någon gång av en kommun. Och sen vill de för sitt liv inte släppa det, för det är någon annan som betalar, det är staten. Men om objekten är oattraktiva och gör mycket lokala problem, så ska man fokusera på att försöka ompröva sådana objekt. Det är lättare sagt än gjort, jag vet. Men vi ska inte skjuta på allt, vi har inte en chans här. Och hur ser helheten ut i den här planen? Påskynda planen, omställning eller bromsa den? Västra Götalandsregionens förra regionala plan. Jag minskade inte utsläppen alls. Det var bara business as usual. Och de fick så mycket skäl för det. Så den planen de tar fram nu, den är faktiskt inte likadan. Men det är inte för att politikerna har ändrat sig, utan för att omvärlden har sagt att det här är inte riktigt hållbart. Och då har politikerna gett andra direktiv till utbyggnaden. Så det är den frågan. Det är de här frågorna vi ska ställa. Och ge det naturskador. Glöm inte bort att vi ska driva kompensation. Drar man en dragning någonstans där man förstör ett litet kärr, så går det att återskapa kärr. Och det gör Trafikverket numera. Det gjorde de inte när jag utredde sånt här för länge. Och i Västra Götalandsregionen så är det beredningen för hållbar utveckling ni ska prata med. Det är de som hanterar de här frågorna av regionalplan. Och regionalförbunden, där sitter det politiska organisationer och lobbar för att mera väg hos just oss. Vi tycker hållbarhet är jätteviktigt, men så har vi en väg vi behöver också. Så håll koll på vad de säger. Och här har ni kontaktnamn till de här två organisationerna. Om vi pratar med tjänstepersoner som är bra att resonera strategier i planer. Men det ser ni inte där nere, men det är för att jag skickar med det sen. Okay. Det var allt jag ville säga för idag. Och kanske lite till. Tack för idag. Det var superintressant och jätteinspirerande. Och vi vill reda en liten hemlig påse. Tack så mycket.